Ja, då var det dags. Veckans övning. Den här veckan lite magövning, eller magövningar. Reverse crunch och dragon flag. Tänkte jag slänger ihop dem till en film här. Börjar med att köra våran reverse crunch. Crunch är ju alltså en sit-ups där man inte rullar upp utan man bara jobbar där, den lilla biten. Nu ska vi jobba åt andra hållet, vi ska lyfta benen istället för att lyfta överkroppen. Det här kan man göra på golvet där man har en ribbstol eller att man har någon maskin att hålla i. Man behöver ha någonting här på box för att hålla emot här. Antingen det här greppet eller det. Personligen gillar det. Jag vet andra som hellre vill ha det här greppet. Det väljer man själv. Kommer upp med benen. Har man dem mycket böjda blir det lättare. Har man dem där så är det lite tyngre. Och har man dem raka så är det faktiskt lite lättare. Ofta så är det ju så att man raka ben så blir det lite tyngre. Men här är väl bland det tyngre här. Så här börjar man med att pressa ner svanken. Lyfter rumpan. Rullar upp. Och håller emot på vägen ner. Och här är det viktiga, det är den här vinkeln i höften. Gör man så här, att man börjar med att böja i höften, så blir den inte speciellt jobbig om man är lite vältränad, lite tränad. Många som kanske är nybörjare och så, eller inte har jobbat så mycket mage, ja men då självklart, då kanske man gör det. Men vill man ha lite utmaning, då försöker man bibehålla den här vinkeln. Tänk knäna upp, snett upp mot taket. Och rulla. Sen kan man ju utöka vinkeln i höften för att få det att bli ännu jobbigare. Men som sagt, den här övningen är jätteenkel om man gör så att man drar tillbaka knäna. Tänker man knäna mer upp mot taket så blir det betydligt mycket jobbigare. Har man ingenting att hålla i här så kan man ha armarna fram här och jobba där. Eller utan. Men där är det svårt att liksom få tillräckligt mycket motstånd. Här kan man ha det, men jag tycker bättre om man tar det där för då kan man köra tyngre. Om man vill göra det lite jobbigare ändå så kan man ju sätta någon typ av vikt på fötterna. Man har viktmanschetter eller något liknande. För som ni kommer ihåg, böjda lättare. Där när man var 90 grader så blir det långt bort med benet, lång hävar. Tar vi sträcker på dem så blir det faktiskt lite lättare. Men man kan ju ta medicinboll mellan fötterna. För att göra det lite jobbigare. Nästa övning, det var dragon flag. Och den är ju något liknande, det är bara att nu försöker vi ha så rak kropp som möjligt. Så man börjar med att skjuta upp. Så man har ett skulderslående härifrån. Håller man emot och kommer tillbaka. Ju starkare man är, desto längre kommer man. Vill man fuska lite grann, då böjer man i höften och jobbar där. Men personligen tycker jag hellre om att vara rak i höften och så inte gå så långt. Man kan också göra så att man böjer på knäna. Blir det kortare hävar, lättare. Man är ofta starkare på vägen ner. Så har man raka ben på vägen ner och sen böjer på vägen upp. Så brukar det bli mer anpassat efter vart man är stark. Man orkar oftast längre ner innan det blir för jobbigt. Men att ofta så blir det att man kommer för långt och så funkar det inte att komma upp. Annat sätt är ju också att då jobba här uppifrån, rak höft och så pikerar man lite grann för att komma upp. Och jag tar hellre då och böjer på benen
och kan gå upp. För att just ha den här raka hållningen över höften och så. 2 riktigt jobbiga övningar för magen som jag rekommenderar er att testa. Bra! Då får ni ha en trevlig vecka. Syns nästa. Hej!